en värld där allt som kan bli digitalt blir digitalt är smarta informations- och kommunikationslösningar vitala. Därför har vårt ägarbolag Vinci Energies tagit initiativet att slå samman flera internationella varumärken och ta fram en ny plattform av ICT-lösningar under ett och samma tak. Allt för att skapa ett starkt varumärke och bli en etablerad ledare inom ICT. Nu lanserar vi ett helt nytt varumärke. Axians betyder handlingskraft, trygghet, partnerskap. Exet symboliserar livet och vårt DNA och visar att vi tror på den mänskliga potentialen. Formen i loggan är tänkt att förstärka vår tro på flexibilitet och vår idé om nätverkande mellan våra affärsenheter och kunder. Färgerna står för trygghet, professionalism och kundnärhet. Färg och form i den nya logotypen symboliserar vår förmåga till utveckling och innovation. Axians har en vision för framtiden och tydliga mål om vägen dit. Axians är det bästa från ICT. Tillsammans med dig.